Så grattis på 15-årsdagen, K-blogg. Hoppas du fortsätter. 2019 fick jag och mina elever i klass 4 på Arthur Engbergsskolan i Hassela Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj. Det fick vi för att vi löste ett gammalt mysterium. Ett runmysterium som tog oss ganska långt ifrån klassrummets väggar. Ja, faktiskt ända till Kensingtonstenen. Då var ju liksom inte Facebook, hade ju liksom inte, hade precis liksom tagit fart. YouTube var väl liksom hade väl precis kommit typ i de här faggorna. Att man snabbt kan komma ut med nyheter också, att man snabbt faktiskt kan föra ut forskningsresultat i visserligen preliminär form. Så att det ser jag som den jättestora fördelen. Och sen också att man verkar nå ganska många genom att det sen delas på olika sätt. Man skulle vara tydlig ifall det var personliga åsikter man uttryckte eller hypoteser eller sånt som liksom inte var färdigprocessat eller vad man ska säga. Ja, att jag ska säga en effekt var att den dåvarande regeringen tyckte vi var den modernaste myndigheten. Det fanns farhågor om att det skulle dyka upp både det ena och det andra, men så här mer i backspegeln så kan vi konstatera att det var väldigt lite sånt som faktiskt kom fram. Det var väl en av poängen att vi inte skulle tycka så mycket om innehåll. Nej. Utan var ha ganska högt i tak, och det var väl förankrat på myndigheten ända upp till ledningen också. Det gick till som så att jag har under 20 års tid försökt lösa de där runinskrifterna med hjälp av helt fel runrader. På uppmaning av mina elever som sa, ta med dem till skolan så ska vi lösa dem. Anna hade fått fram ordet djävulen och så fick vi fram exakt samma. När jag fick lösningen presenterad för mig så insåg jag ju direkt att ja, men det är ju det står. Nej, men för Anna det tog det 20 år och för oss tog det typ 5 minuter. Så att det var ganska coolt. Och det var faktiskt K-blogg som eleverna använde den där dagen i januari när de löste det där.